på förmiddagen och kastnördar. Idag är vi uppe i Rådasjön. Det blåser en ganska frisk sydvästlig vind. Men här är det hyfsat. Och längst bort där står Thomas. Och provar, tränar. Han är flitig. Så har Abbas kommit upp som står närmast här. Han har köpt ett par nya linor. Ursäkta mig. Efter att ha provat mina linor. Och det han har köpt sig, det är en Rio Game Changer. En flyt, Hoover Intermediate. Och nu har han satt på en Airflow Fits 400 någonting på sin... vad är det för spur du har, Abbas? En guideline, ett guidelandsbud 12 och 7-8. En 12-7-8. Då har han satt på den Airflow Fitsen. Den kastar vi som spjut här nu. Nu kom det lite vågor här och det beror på att de tränar kanot. Och det är alltså följebåten det som ger lite vågor här. Men vi sa det, Abbas och jag här och Thomas också. Det är en väldig fördel. Nu hade Abbas provat mina linor på sina spö. Och då har han köpt likadana rova. Så det fungerar klockrent. Och som vi säger det är... man kan ju inte gå och köpa linor för tusentals kronor och det inte fungerar. Och här får man en chans att kanske hitta någonting som passar sitt eget spö och sitt eget fiske. Och det är roligt att gubbarna kommer upp här. Och Thomas längst bort, han är flitig. Han är nu ganska ny, eller väldigt ny på det här. En golfare som mer har trappat ner golfen och vill ägna sig åt lite flugfiske. Han har ju flugfiskat förut med en hals och så att det... nu ska jag prova Abbas bö här, får vi känna hur det känns. Ja, det är mycket trevligt när det kommer upp lite folk. Ja, tack!